Mentality battles. Down in Gothenburg. Du hade inget annat på dig men var så fucking väck att du bara sket i din polare och stack direkt. Ni har battlat här förut och ni verkar fett sköna. Det var trevligt, bra vibe, rappade, hade rader. Det var synd att inte lokalen var lika packad som mandalaten. Mannen, du packar hö. Inte holkar. Du är från Halland, inte Holland. Och det låter helt sjukt den dialekten du bryter på. Och du har tagit det här med uppblåsbar flickvän till en helt ny nivå. För du har sett min flickvän och hon... Ja, hon duger i krig med din snygg... Base. Jag låtsas att folk är här. Flippade människor. Flippade människor. Vi är här med den eminenta vinnaren av minikuppen. Kalle Balik. Jag vet att Kalle, så som jag ser hans nivå, han brukar ungefär ligga här någonstans. Men i den här världen så vet jag att han kommer vara här uppe. Han kommer vara världens bästa battle rappare den här världen ikväll. Och då måste jag vara här. Je m'appelle Sveriges styrke, a.k.a. Kids on DMT, a.k.a. Ni vet den där sura kinesen fast jag är från Indonesien. Väl förberedd och jag känner att det oavsett hur det går så kommer ni och publiken här ikväll få se något riktigt jävla fett. Den här mesproppen stod och chockade i tre ronder. Jag menar, vad fan håller du på med din jävla LSD-tomte? Nu har jag tagit mig den tiden som inte ens fanns enbart för att åka ner till Götet för att ge det här jävla CP:t en chans att rent få sitt namn! Schmack, Nico Mack, schmack. Det är jävla skit, lägg av! Det är jag alldeles te med. När jag kom till minnes vad grabbhalvan heter och yes, jag möter en med fulare efternamn än mitt eget! Glider in på en bar, hittar en dam, bjuder på diverse drycker. Sen lutar jag mig mot barn och bara... The name's Yngve. Yngve. Gjorde fett ifrån och fick props för det. Men du förtjänar dem inte. För det finns något med det battlet som inte folket vet. Jim, kommer du ihåg alla de där raderna som onkel skrev? Man, jag gav dig så mycket material att du kunde göra en hel rond av det. Och jag är fullt medveten om att jag gör en disaster nu. Men Chewbacca-raden, CSN-vinkeln, fotbollsschemat. Svär på gud att det där var du. Och vad gäller kläder så får du gärna motivera dina val. För just nu ser du bara ut som att Erik Indian plötsligt blev en asiat. Den där raden var för invecklad och sjuk. För att förstå den måste man som jag ha IQ 137. Det ser ut som att du åkte i tiden i DeLorean-bilen. Fast med huvudet utanför. Felix, jag har känt dig ett år. Men när vi träffas är ditt vidriga ansikte fortfarande det enda jag kan tänka på. Det här är Götet, där det gäller att du underordnade rap show. Men det var ingen karaktär som är underordnade Stark show. Så här kommer ett exempel varför din image inte är vass, bro. Du då? Skulle du någonsin dejta en som rappade med cast flow? Ew! Fuck no! Man, hela din familj är troende. Du har jobbat på ett kristet boende. Precis bredvid finns ett hem för drog- och alkoholberoende. Så hur känns det när du prisar Gud vecka ut och vecka in och låtsas vara emot drogen när du själv borde läggas in? För du är hycklare, lögnare, så jag sliter dina påhittade principer i tur. För det finns fan ingen Gud och beviset är du. Base Mentality gav dig en debut och fyra matcher. Allt du har är det du fick av dem. Utan dem hade du varit inget. Jim, jag tror att det är något som du missförstått. Att respektera dem som hjälpt dig, det spelar ju tydligen ingen roll. För i ditt första battle utanför Base Mentality var det första du gjorde och dissa dem. Så det här är till din morsa. Felix morsa. Felix tar drogerna jämt. Hårs och tabletter tills han tappat sitt hår och hans tänder. Senaste gången vi såg så vi hängde sköt han så mycket att ådrorna sprängde. Sveriges bästa chokare.
Men om du sover på mig blir det garanterat din sista vila. Och jag skulle hellre choka bort mina rader än att minnas dina. Fuck din hemmapublik. Hur kan ni se den här fjäderlätta fånen som något att värdesätta? Ni kan suga min medelstora kuk tills ni gråter sädesvätska. Klart att folk klagar när jag chokar bort bars och inte kan minnas dem. För de vet att det är deras blivande favoritrader som de går miste om. Folk frågar mig varför jag åkte från den östra till den västra kanten. Jag sa för att battle obnoxious. Och så fort jag nämnde namnet så sa de, vad fan, inte det är en legend i branschen? Men jag är tveksam. Det vill säga högst osäkert att den titeln passar. Speciellt med tanke på att din karriärs höjdpunkt är en låt som alla minns om den som organismen slaktar. Så i mitt battle mot ohund var inga jokes, det vet de flesta kanske. Jag ville bara demonstrera hur folk brukar reagera på dina punches. Att slå honom med hans egen så kallade stil är min kalla taktik. Är det inte han som är Mr. Cool? Nej, Kalle Balik. Slow it down! Jag sa, är det inte han som är Mr. Cool? Nej, Kalle Balik. Jag ska till smäck nästa, det är därför. Du kommer där, Marfia, grobbfläckar på tröjan. That's how I rule. Mannen, min penis är lång. Din mamma vill att den här avlånga ska komma som en Tetris-omgång. Min kuk kan sträckas runt jorden. Om den sväller av blodet och får erektion så släcker den solen. Real talk. Min kuk kan gå runt planeten, hamna bakom min egen röv och knulla med den. Lilla gubben, tror du verkligen du tillhör Sveriges battletop MCs? Harry Potter, please! Du har aldrig puffat hash och skunk eller ens varit i närheten av en skatteskolmodell eller bassat runt. Så till och med lilla Namo spår i sin kaffesump att du aldrig kommer haffa haffa gus. Yeah! Fet battle, faktiskt. Det är något det var riktigt jävla fet. Det var... Jag gillar inte props egentligen, men listan var rolig. Det gick bra och det känns ju kul. Jag chokade inte någonting. Det hade jag inte räknat med heller.